Hallå allihopa, välkommen tillbaka till nytt avsnitt av Donkey Kong Country 2. I förra avsnittet så kom vi till sista världen i spelet. Och i detta avsnittet ska vi nog klara spelet. Men, en liten grej här nu. Jag, som ni kanske kommer märka, jag har inte lika mycket extra liv som jag hade i slutet av förra recordingen. Det var för jag glömde spara, så jag var tvungen att köra om de där banorna. Vilket gjorde att spela mycket bättre än vad jag gjort i hela serien hittills. Så det säger ju att jag är mycket bättre på att spela vanligtvis. Men det är så här, Let's Play Curse som fucking förstör allt. Så, ja, men det här är i alla fall sista avsnittet i serien. Även hur lång videon blir så kommer det här bli sista avsnittet. Nej, videon kan vara en timme, det är fortfarande sista avsnittet. Jag tror dock inte det kommer bli en timme lång, för det är inte så... Jag tror det är typ 6 banor kvar i spelet eller någonting nu, så det är inte så jävla många. Fast det är väldigt svåra banor. Den här banan är nog en av de lättare faktiskt, tycker jag nog. Det är väl häftigt när man flyger upp så här och sånt, men den är inte så svår faktiskt. Det är därför det är svåraste minebanan, men det är inte så svår ändå. Så ja, så här ska vi dyka under. Ja, det klarar jag. Bra. Jag är alltid nervös för dem där. Det är inte så svårt. Det är bara jag som är typ nervös för dem ändå. Så vi tar ett bananakorn här. Vad har jag? 17. Jag har inte behövt använda det här till mig ändå köpa emulator. Så jag säger sist mellan videos istället. Bara för att det är lättare än att gå till ett påställe. Jag skulle kunna göra det också, men jag gör inte det. Man kan ju bestämma vad man gör. Och det är lättare med sist. Så slipper man hålla på med grejer. Så nu, jag har 30 liv nu. Jag tror inte jag hade 30 liv i slutet av förra avsnittet. Jag tror jag hade typ 20 någonting då. Så jag kan ju inte checka på detta dock. Men ja. Jag spelar in det här förresten samma dag som videon kommer upp. För jag är lat. Jag har kört lite. Ja, igår så körde jag väldigt mycket FIFA. Och så hade Gabby stream och då var jag med och pratade. Och så körde han. Och körde Splatoon som inte jag hade kört på jättelänge. Splatoon och Smash. För så här var det, men jag skaffade fiber, trodde jag inte att mitt internet funkar, men tydligen gjorde det där, det var bara jag som är dum. Så, ja, jag körde Splatoon för första gången på jättelänge, samma sak med Smash. Splatoon, det var skitkul att köra, seriöst. Det var så jävla länge sedan, det var Joes sista typ, en av de sista Joes, jag kommer inte ihåg vilken Joes som vi körde Splatoon på som sista. Okej, bra. Men det var i alla fall, var det sista streamen? Var det sista Joes-streamen? Jag vet inte, men det var någon Joes-stream i alla fall. Det var den senaste djupstolen vi körde Splatoon som var senaste gången. Så ja. Och det var väldigt kul. Oh fuck. Ja, det var ju inte så jävla bra. Ja, jag kommer snart tillbaka med det där igen då. Jag har ingen fucking tålamod. Kan jag klara detta stället nu? Okej, jag är tillbaka. Nu ska vi se om jag kan klara detta. Åh nej. Jag är så nära slutet nu. Kom igen! Man hänger inte med, man kan inte stoppa det lika snabbt. Alltså vad fan, vad svår den här månaden ska vara för mig då. Självklart om jag börjar spela in så spelar jag mycket sämre än vad jag gjorde men jag inte spelade in. Det är fan alltid så. Okej. Det är allt jag behöver säga. Kom igen, är jag färdig? Jag är färdig. Bam. Men det var alldeles för svårt. ja, det där var klamtigt av mig. Men då kör vi Castle Crush istället. I nästa bana som inte förhoppningsvis vi ska vara lika dåliga på. Den här banan är lättare. Nej, den är inte den svårare. Det är en ny låt förresten den här banan. Det är, som bara finns i den här världen. Cook's March. Nej, jag gillar den då. Självklart, jag gillar alla låtar men. Den är bra. Här har vi en barrel. Fan, jag vill inte slänga den nu. Jag vill ha den till den här gubben. Har vi lite att göra? What?
sy honom. Ja, men det var bara fair. Alltså vad fan. Oh, ja. Jag har bara klarat en bana hittills och jag spelade in typ 10 minuter. Ah, ja, det är inte, allting kommer inte visas, men ändå. Jag lovar er, jag klippte av väldigt mycket där i början, så. Men självklart ska jag, det här, hela den serien har varit dålig, så det är typ, jag är typ glad att det är sista avsnittet. Även fast jag gillar spelet väldigt mycket, så jag är typ glad att det är slut. Oh, okej, nu kan jag se den i gubben. Och han dog, tack. Dun. Åh, nej. You're gonna be crushed! Det är en ny fiende förresten. Som bara finns i den här världen. Eftersom jag är i sista. Och då ska de komma på nya fiender. Som dödar den lättare. Här har vi en... Inte Claptrap. Vad heter de i rätt spelet? Vi får ju se det sen i creditsen. Men... Det här kommer säkert bli en svinlång video. Men i alla fall. Nästa vecka så börjar ju en versus med Gabface på OOT. Eller Ocarina of Time. Så ja, det börjar nästa vecka det. För ja, det här är sista delen. Jag ska göra det här till sista delen. Även hur lång videon blir som sagt, så är det här sista delen. För det är inte så många banor kvar ändå, så det är denna plus två till denna världen. Och sen är det en extra bana plus sista bossen på ett annat ställe. Ni får se vad som händer. Fast det är fortfarande samma värld. Så ja. Ja, det är inte överdrivet många banor. Så jag borde klara detta. Eller nej, det är tre. Åh nej, jag kanske inte klarar detta ändå. Fast en av dem är väldigt snabb. Åh! Woo! Kom igen nu, upp med dig. Är det checkpoint nu? Varför är det ingen checkpoint än? Alltså vad fan, vad säger denna banan är? Det är ju en autoscroller eftersom man måste vänta på denna. Så... Autoscroller brukar... Fy fan vad laggigt det är. Oh my god! Vad skulle jag göra? Ja, men herregud, det där var ju inte för... Jag dör på så jävla unfair sätt, så det är fan otroligt. Och jag måste börja om hela banan, för det... Oh my god. Okej, nu är jag tillbaka här, och ja... Det här är dumt. Åh nej. Åh, jag hoppade för i helvete! Kom igen. Är det checkpoint snart eller? Ja, det kommer inte en jävla checkpoint ännu. Alltså, är det det här måste vara längsta banan i jävla spelet. Jag minns inte att den här var så jävla lång. Ja, visst, den var lång, men inte så här. Det... Finns det ingen checkpoint, eller? Oh my god, jag trodde jag skulle dö där. Och BS-grejen. Kom igen, vart är checkpointen? Nej, jag skulle åt andra hållet! Men vad fan lurade mig ju? Oh my god! Den här banan är så jävla lång. Finns det ingen checkpointen? Har jag fått checkpointen? När fick jag checkpointen? What? När fick jag checkpointen? Jag minns inte att jag fick checkpointen. Okej, okay, men jag är glad över det. I alla fall. Jag är glad över någonting. Fy fan alltså. Det går så dåligt för mig. Alltså det är fan otroligt. Kan jag bara spela bra på någon av de här banorna? Det här serien är så dåligt spelat av mig. Ja, ja. Det är fan otroligt. Det är typ det enda jag klagar. Det enda jag pratar om också är hur dåligt jag spelar. Upp. Det här är dock... Jag skulle nog säga att det här är nog den banan jag hade mest problem med första gången jag spelade. Så man kan väl hoppas att de andra banorna som är kvar att jag har mycket lättare för dem. Än denna. För det här är dumt. Hur dålig jag är. Så ska vi vilket håll är det nu. Ja, nu är det tvärtom. Det är glad att Diddy också, för han är lättare att skada attack med, för Dixis dör ju alltid så jävla mycket om jag ska attackera. Så jävlar, nu glitchar Diski Dixie också. Och det kommer massa fåglar. Wow! Ja, det där var ju kul. Wow! upp. Okej.
Jag kan, det kan inte vara mycket kvar nu alltså. Har jag ens sitta G på den här banan? Var det G? Jag vill inte ha den där för jag behöver den inte. Wow! Där är G. Han kommer att krusha så här. Okej, okay, här är sista hindret innan man är klar med banan. Och så misslyck! Ja! Eller är det någon med fiende? Det är mer! Vad fan? Jag förmodade att det var sista! Kom igen. Onda sidan! Är ni klara? Kom igen. Jag klarar det, jag klarar det, jag klarar det. Upp på mål för i helvete. Det där var för fucking svårt. Så nu ser vi Clapper's Cavern och jag tror den isbanan är en av det här den lättaste banan i världen. Så nu, eller jag sa att den förra var jättelätt men det var ju, jag ljög. Den här är mycket lättare. Är den? Fast jag lovar att eftersom jag spelar skit i hela den här serien så kommer den här lätta banan som jag brukar klara på första försöket gå skit och så kommer jag aldrig klara den. Och så kommer den här serien bli utdragen till en extra del och så blir jag sur. Fast då kommer jag lägga upp den typ dagen efter. Alltså imorgon då. Så för jag ska få den här serien klar den här veckan. För jag vill börja med OOT versus. What? Okej. Okay. Jag får med att det inte var under vatten när den här banan. Åh, men vad du! Ja, men! Det är fisk! Åh, fuck. Men alltså, dö jag! Men alltså, det är... Alltså, självklart! Jag är snart tillbaka. Okej, jag är tillbaka nu. Så... Jag kommer tappa den här grejen. Jag kommer gå åt helvete. Nu! Men! Jag trodde att det skulle gå ut åt fucking sidan! Jag ska inte ens hit! Oh my god, det här är så dåligt. Ja! Kom igen nu. Hoppa på dig. Boom. Det här är så lätt ju. Titta, det är så jävla lätt. Och jag fucking... Okej, okay, jag dog faktiskt på undervattensdelen så... Men ändå. Hoppas det inte är någon mer undervattensdel. Jag kommer inte ihåg att det är någon. Jag får inte bara sånt här nu. I sådana fall är jag väldigt glad för det här är mycket lätt. Okej, okay, bra. Nice. Många döda. What? Jag duckar ju men det hände ingenting. Åh, titta hur lätt den där var. Jag var tvungen att dö också. Åh, ja, det är självklart ska jag dö någon gång. Men det är nog det bästa jag gjort på det här på någon bana. På väldigt länge. Så det var någonting. Chainlink Chamber. Näst sista banan i den här världen. Och den här är inte lätt. Den här är ju sista världen men ändå. Den här är inte lätt alltså. Här hade jag väldigt mycket problem med. Minns jag. Och jag ska inte ens hit. Jag kommer dö. Jag vill tappa en kong då. Jag kommer inte dö eftersom jag har Diddy. Och jag vill hellre vara Diddy än Dixie för jag tycker Diddy är bättre. Men åh! Oh! I många sätt. Så jag tycker Diddy är bättre kontrollerad. Bättre attack. Diddy. Och Dixie... Nej, inte alls lika bra. Och sen Dixies låt inte alls lika bra. Jag håller lite med en gabbel där. Vi tar denna. Jag brukar inte ta denna, men... Jag tror inte det är så svårt. Jag skjuter bara rakt upp här. Oh, det var inte alls svårt. Åh, jag är inte färdig. Oh, oopsie daisy. Oh, ja, det var faktiskt inte så svårt. Checkpointen är gömd i den här banan och jag tror det är här uppe. Nej, det är det inte. Jag tror det är ett annat ställe. Jag hoppas att det var checkpointen nu. Då hade jag varit en bit in i banan.
Är det här det? Här är det. Där är gömd åt detta hållet. Så den första gången jag klarade den banan så visste inte jag som att det fanns checkpoint. Så jag klarade den banan utan checkpoint. Så ja, det är ju trevligt. Så då gjorde jag den svårare än vad den behövde vara. Den är fortfarande svår, men... Oh my god, det är fågelstället! Ja, som tur är så... Kunde de bara klättra snabbt så slapp man dem. Upp! Okej, okay, cirkel... Wow! Ja, men det... Ja, jag står tillbaka med det ändå. Jag är tillbaka och jag försöker undvika en massa bollar. Okej, okay, bra. I did it. Så nu ska vi... Just det! Okej, okay, in här! För det kommer det här annars. Tror jag. Om de kommer. Hoppar upp. Ja, här kommer de. Boom. Så helt enkelt, du måste skynda dig så att de inte de där dödar dig. Okej. Okay. Så helt enkelt, jag gjorde lite fel här, för det skulle vara för, du ska vara för dem där. Så jag måste vänta tills han kommer tillbaka nu. Annars dör. Det här är slutet av banan. Så jag kan hoppas att jag klarar detta nu. Jag tryckte ner! What? Alltså, oh my god. Vänta, jag går hit igen. Men nej, jo, kom hit. Så ja, jag behövde den där, jag kan inte klara det annars. Ah, ja, vi sticker upp igen bara. Jag behöver det här livet, för annars kommer jag fucking typ dö en slow pay for death typ. Så upp med det nu. Jag är så nervös för att jag ska faila detta nu. Jag orkar inte med att köra om den här delarna innan. Så nu klarar vi detta, va? Okej. Okay. Så då går den upp och nu ska vi hoppa upp. Kom igen, det här är den jobbiga. Kom igen, nej! God fucking damn it! Ja, jag klarar det. Din fucking idiot. Jag behöver inte bananer ändå. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Jag vet inte vad som är kommer nu här. Ja, det är ens tar liv från den. Åh, det är ju mål! Yes! Okej. Okay. Ja. Okej, okay, nu är det en bana kvar. Och den är jobbig. Så... Fast det har alla banor varit, men ja, det är en bana kvar, Toxic Tower. Och nu ska vi vara alla companions. Oh my god, det är den här jävla toxikeren som stiger hela tiden också. Så vi ska vara alla sådana här. Och du måste skynda dig upp så att du inte blir tagen utav Toxic. För det är Britney Spears låt som tagit över Donkey Kong Country 2 här. Om ni inte vet den låten Toxic. Ja, Britney Spears. Den är bra. Enligt mig. Upp. 26 extra liv. Ja, det är helt okej ändå. Jag kommer ju definitivt tappa alla i alla fall. Kom igen. Den här banan brukar jag fela på massor. Så jag kan hoppas att det går bra nu. Men jag tror inte jag kommer göra det. Jag behöver... Det finns en Kong-grej här. Och jag behöver den. Jag ramlar inte ner! Men helvete! Jag ramlar alltid ner där ju! Jag är snart tillbaka då. Kom igen. Jag vet att det är väldigt tyst och sån här. Men jag måste... Okej, det här jävla stället! Yes, jag klarar det! Okej, nu är det squawks. Checkpoint också. Det här stället är lite lättare än det förra. Men det betyder inte att jag kommer suga, för jag är ju sämst på det här spelet, verkar det så. Kom igen, kom igen. Kom igen, skjut dem. Jävla squawks. Akta dig för den där röda. Ja, det finns inte så mycket mer än intressant att säga. Ja, vi ska upp hit. Åh, just det här jävla stället. Kom igen, skjut den. Så
Tar du verkligen försiktigt med kontrollen nu, du? Jag tyckte jag såg den där förut. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Okej! Squidder! Det här är lättast. Så man kan väl hoppas, för det är slut av banan också typ, så... Okej! Jag klarar det! Okej, jag är färdig med banan. Woho! Ja, det där är bra. Woho! Det där var bra gjort. Jag klarar den. Så hur mycket har jag spelat in? 37 minuter, trevligt alltså. Jag kommer att klippa iväg väldigt mycket. Så nu ska vi köra Stronghold Showdown. Men det är ingen boss här. Ingen boss. Det är bara vi ser att Donkey Kong är fångar här. Och sen så är vi färdiga med banan. Det är ingen boss eller någonting. Vi ska bara sticka vidare till en sista K Rules grej där uppe. För han klättrar upp dit. Så då sticker vi upp dit. Det är Fly the Flying Croc. Och så ska vi köra sista riktiga banan innan sista bossen. Jag har bara en bana här innan sista bossen. Och den här banan är jobbig att komma till racet. För jag har ett race här på sista banan. Är riktigt fucking svårt redan, så... Eller inte, alltså det är ju svårt, men det är inte svårt för jag gjort i spelet. Så jag kan klara det, och jag har klarat det innan. Men alltså jag menar, racet sen, som vi ska ha, är jättesvår. Så man kan väl hoppas att det går bra. Ja, jag är snart tillbaka i alla fall. Jag är tillbaka igen. Så jag kan väl hoppas att man... Okej, den här jävla... Åh! Sonic-snubben! Jävla Sonic! Allting är Sonics fel. Allting är Sonics. Eller Sonics fel! Det är typ Sonic-fiender. De ser typ halvt ut som Sonic! Det där jävla hoppet! Det där är sista hoppet innan racet. Så ja, jag var nästan där nu. Men ja, jag är snart tillbaka. Jag klarar det nu. Nu är det dags för racet. Den svåra delen med den här banan. Så jag tänker att vi kör race mot den här onda jäveln. Och här finns en vad heter det, genväg. Och ta den. För om du inte gör det, då blir det jobbigt för dig sen. Han är svår han här alltså. Det här är ett jobbigt race. Det här är en väldigt bra bana, så som sista banan. Jag tycker inte den lika så som vissa andra tycker, men den är fortfarande extremt svår. Så ja, jag tycker inte det här är inte svårt som banan i mainspelet, men den är väldigt svår i alla fall. Vi har ju redan gjort den svåraste banan och den klarar jag bättre än vissa andra banor i spelet, så man kan väl hoppas att även fast jag failar en del på den, så jag kan ju inte klara den svåraste banan i spelet på ett försök. Kom igen. Fast om jag klarar den här racet på första försöket, då är det nog fucking mirakel. Nej, jag kommer inte göra det för jag är för seg just nu. Jag gjorde det! What the f- Jag klarar racet på första försöket! Alltså, okej. Det där är det bästa jag har gjort. Det där fick förbättra. Bara om jag klarar den boss på första försöket nu också, då är allting förlåtet jag har gjort i den här spelen serien. Fan, jag skulle... Ja, just det. Okej, här är sista bossen mot King K. Rool i alla fall. Och helt enkelt, det du ska göra det är att du ska ta hans kanonkulor han får ut. Och ska du kasta dem när han suger in dem så... typ så... oh, fuck! Oh my god, det där gick inte bra, du! Ja, det där var ju fantastiskt bra. Jag glömde bort den där bossen lite, men... Han kommer flyga mot mig. Han, den här bossen har... Behöver 9 träffar, precis som första sista bossen i DQC 1. Men den här är svårare än DQC 1 också. Så... Ja.
Och jag tycker inte den bossen pattern det går sett heller. Eller jo, kanske, jag vet inte. De är väl lika i bra het. För det, är något, det finns ett ord som heter bra het. I promise you. Okej. Åh nej! Vilken är det? Den. Så, det var första fasen. Så nu får vi, även om du har klarat, men du får tre träffar, då är det först en fas klar. Så då får man en Kong Barrel, varenda gång du klarar en fas. Så det är ju lite schysstare än vad de gjorde i DQC 1. Okej, den här bossen är svårare än DQC 1. Eftersom, ja. Om inte man hade fått Kong Barrels där, då hade den här bossen varit jättesvår verkligen. Då undrar jag verkligen om man skulle kunna klara den. Visst, det går ju att klara den, men alltså jag hade inte typ behövt så många försök. För första gången jag klarade den här, jag vet inte hur många försök det tog, men det tog en jävla massa försök i alla fall. Kom igen. Så, det är fem med det. Fyra till. Sen är vi färdiga. En till för denna fasen ska vi färdiga. Åh just det, okej. Oh shit. Okej, två. Det är en till av de här nu. Och den är jättelång med två stycken sådana här. Färdig. Eller ja, vi får en sån här. Och bam, färdig med andra fasen. Okej, så det där gick väldigt bra, jag tog inte någon skada. Men nu är det sista fasen och det är det som är jobbigt att inte ta skada på. Så man kan hoppas att jag klarar det bra. Man har en, ja, eller vänta, om du får en träff på honom, då försvinner den här kongbarren. Så, kul. Ja, tur. Det var första. Just det, nu är han osynlig också. Oh my god! En! Ja, det här kommer jag inte klara nu bara för att jag tappade. Ja, undvik dem där, för de gör saker åt det. Jag kommer inte ihåg vad de röda gör. Den sista i alla fall gör så att du får reverse controls. Så det kommer fucka för om du får den. Och den är så jobbig att undvika. Alltså det är typ att du måste vara så precise. Okej. Okay. Åh, jag lyckades! Jag kanske kan klara den då! Nej! Fan, jag var inte med på vart han skulle komma! Åh, jag hade klarat den ju! Åh, jag är snart tillbaka. Okej! Okay. Jag tror jag klarar det! Jag klarar det! Jag klarar spelet! Åh! Oh, fantastiskt! Hur fan! Och nej, han lever! Vad sticker jag på? Bam! Han äger sönder K-Rool! Ja du! Det där var svårt! Varför var det där så... Varför spelar så jävla dåligt? I knew to do it, did he, my boy! But how could you fail having learned all you know from old Crank here? You rescued that lazy grunt of mine and dumped K-Rool in his own filthy swamp. Not bad for a novice. Typ. Of course, if I had been playing, I had sure that K will never try a cheap trick like this again. Ja, exakt. Det var Cranky. Härligt. I reckon I have found all the crunk coins and completed a so-called lost world. Oh well, can't expect everything from your first game, can we? Det är vårt andra då, för det är ditt andra spelande med. Fast hans första hand är karaktären som han styr. And one more for you, how many of the game here did you find? Oh really, can't touch it, blah. Let's see how well you did, eh? Ja, det var ju skit. jag försökte ju inte ens ta dem. Så det är ju kul. Jag kan nog på fjärde plats. Well, I've got a second screen and about time to. Now shut up everyone while I read eagerly away the rest of my prestigious with game awards. Not too good at finding my coins, are you, Sonny? You might be a hero, but your
you've got some catching up to do. Yes, siree. If you want to look out at your limited progress on this screen, press the top left and right buttons while you are on any of the map screens. Not buzz off. Now buzz off and see if you can find some more of my coins, which I very much doubt you will. Okej, okay, men jag kommer göra det någon gång. Yay, här har vi creditsen för IKC 2. Tack för att ni kollade på den här serien, det var väldigt kul att göra. Fast jag suger på det spelet. Okej, jag gillar det spelet väldigt mycket, men jag är väldigt dålig på det. Jag brukar spela det mycket bättre, men eftersom det är Let's Play Skurf 50 finns sina Let's Play Curves. Jag vet inte om detta är del 6 eller 7. Jag vet inte hur lång den här videon blivit om det är del 6, men... För liksom, jag har spelat in den här videon i 55 minuter. 55! Och så är det säkert något fel också, så måste jag köra om allting. Och det kan jag inte göra heller, så... Ja, det jag hoppas att den funkar. Men jag klarar spelet nu i alla fall, hoppas ni gillar den här serien. Som sagt, nästa vecka, på fredag. Vad blir det? Jag kan kolla detta nu. 24 februari så börjar min och Gabbes Ocarina of Time versus på hela spelet. Vi ska inte bara köra den, så alla hela spelet, så 1%, inte allt annat. Så ja. Men ja, tack så mycket för att ni kollade på den här serien. Nu får du kolla på kvällsen här, jag har inte mer att säga, så jag kommer muta nu. Så tack för att ni kollade, hejdå. Och ta det chill.